när hon är där nere så tar ni tag i öronen och drar ut öronen så här. För då så ser hon ut så här. Och så har hon en liten snabel i munnen där. Och det är jättesvårt att få orgasm samtidigt som man skrattar. Tack så mycket. Och skulle det nu vara så illa att ni råkar tappa öronen här. Jag menar, Kasmins öron, de ser så här som de bara släpper så här. Så då kommer det se så där jäkla bra ut om man skjuter iväg för tidigt. Och då vet ni att det hela är över. Men då kan ni i alla fall titta på henne och säga, nej men du, vi kan väl bara kramas. Janne Bengtsson heter jag. Tack så mycket för mig. Tack så mycket.